Mercedes storsäljare RC3 Classic. Nytt för år är då att den utrustad med Fischers Tsunami egen tävlingsurla. För då bäst känsla, bäst precision och kraftöverföring. Från då glid till fäste. Övrigt så har den här skor utrustats med då Comfort Guard som är isolationsmaterial som är det bästa som finns idag på marknaden i längdskor för värmens skull. Du har ett snabbsnörningssystem som heter Speedlock. Lätt att snöra skon, det går snabbt, sitter bra. Och du har någonting som heter i den här skon som har någonting som heter Triple F-membran som då är gjort för också för värmen. För att då transportera då svetten från fötterna upp till yttertyg där det ska förångas. Och allting för då torra fötter. Sen den här skon då har någonting som heter då Thermofit. Det är formbart material som ligger i den här skon därifrån runt om hit. Ett material som formas ganska fort efter din fot för då maximal komfort. Men ett mycket bra köp för dig som har krav på din skidåkning. RC3 Classic.